skulle jag vilja välkomna alla till Hästhagens IP och dagens match. Kvalmatch till Superserien mellan Limhamn Griffins och Ystad Rockets. Och här ser vi domarna gå in på planen. Och nu vill vi välkomna in bortalaget Ystad Rockets. Och nu ska vi få höra nationalsång av Lina. Du gamla, du fria, du fjällhöga nord, du tysta, du glädjerika sköna. Jag hälsar dig, vänaste land upp på jord. Din sol, din himmel, dina ängder gröna. Din sol, din himmel, dina ängder gröna. Du tronar på minnen från fornstora dagar, då ärat ditt namn flög över jorden.
Jag vet att du är och du blir vad du var. Ja, jag vill leva, jag vill dö i Norden. Ja, jag vill leva, jag vill dö i Norden. Ni är bortalag, så du får vara kalla i luften. Du har heads, tails. Tails kallat. Och vi har tails. Ni vill sätta valet och ni vill ta emot misstänkare. Vart vill ni sparka ifrån? Då vänder vi oss på det hållet. Ystad vanns landsinglingen, väljer att skjuta upp sitt val. Ystad kommer att sparka av matchen. Har vi Ystad som ska sparka av matchen. Hög spark. Som går hela vägen in i endzone och det kommer att bli touchback. Då har vi Limmars offense som ska börja att anfalla på 25-yards-linjen. 20-yards-linjen, förlåt. Springer upp i mitten. Lyckas bryta en tackling. Blir tacklad för minus yards. Fejkar run och passar bollen. Nummer 4.
springer ut på högersidan och blir tacklad av nummer 44 i Ystad. Då har vi 3:e och 18 för Limhamns offense. Står med trips till vänstersidan. Fake a run och springer ut på utsidan. Kastar ut. Och det är interception för Ystad, men det är flagga på spelet. Spelet, passningsstörning, defense nummer 2, 15 yards bestraffning, automatiskt första försök till Glimman. Så vi har passningsstörning på Ystads DBs, vilket gör att Glimman kommer få gå fram 10 yards och få ett automatiskt första försök. Så de kommer spela första och 10. Run upp i mitten. Ett bra spel för Limhamn. Ställer upp snabbt igen i samma formation. Så springer upp den i mitten igen. Fint sprunget av nummer 2. Och en first down för Limhamn. Fortsätter att springa bollen. Bra spel. Förlorar 3-4 yards på det spelet. Limhamn står med en wingback och passar bollen. Oh. Incomplete. Tredje och 6 för Limhamn. Springer bollen, men fint uppvaktat av Ystads försvar, och Limhamn skickar in sitt puntteam. Flagga på spelet. Spelet var för ett avbytes regelbrott. Limhamn har hunnit ta en timeout innan det här, så vi har timeout Limhamn. Deras första halvlek. Flagga ännu en gång på spelet. För tidig start, nummer 27 i Limhamn. 5 yards bestraffning, vi spelar fortfarande fjärde försök. Mm.
Då har vi en för tidig start på Limhamn, så de får backa 5 yards. Bra snap av nummer 8 och en bra punt. Som går ner till Ystads 30 yards linje. Skickar Ystad in sitt offense på sin egen 33-yards-linje. De står med 2 receivers på varje sida och en running back i backfield. Blitz av Limhamn. Bra springspel av nummer 30 i Ystad som tar sig 11 yards på spelet och fixar en first down för Ystad. Ystad kommer ut i samma formation igen. Springspel på mitten. Och blir tacklad för en yards gain ungefär. Andra och 9 för Ystad. Passar bollen. Går djupt. Interception av nummer 16 i Limhamn, men det är flagga på spelet. Under spelet, fasthållning, defense nummer 16, 10 års bestraffning, vi har automatiskt första försök. Då var det en passningsförstörning på Limhamn så att Ystads anfall får flytta fram 10 yards och får ett automatiskt första försök. Första 10 för Ystad vid 55 yards linjen ungefär, eller nej, 45. Springspel på utsidan. Mikael Lima spelar och lyckas göra tacklingen till slut. Andra och 9 för Ystad, de ställer upp med 2 receivers på varje sida. Springer bollen i mitten med nummer 30. Bra försvarsspel av Limhamn.
Samma formation för Ystad i, på 3:e och 6. Visa blitz. Backar och passar bollen. Oh, den är inkomplit. Så vi kommer att ha 4:e försök för Ystad. Ystad kallar in sitt punt-team. Bra snap. Panten går lågt, men studsar bra för Ystad. Och Lima kommer få börja innanför egen 5-yardslinje. Liman kommer ut med 2 receivers på högersidan, en till vänster och även en wingback på vänstersidan och en running back i backfield. 1:10. Passar bollen snabbt. Oh! Och det var nära att det var en pick six där för Ystad. Men Liman var tur idag. Ställer upp likadant på detta försök. Springer utsida. Ett bra springspel av... Oj, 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 oj. Lite stökigt efter visslan, men Liman tar sig fram. 2-3 yards på det spelet. Det är 3:7. Oh. Fake a run och passar bollen, men bollen är lite hög. Och Liman kommer att ha 4:e försök. Liman ställer upp för en punt. Snappen går fram. Bra punt för Liman som skickar tillbaka Ystads anfall till 37-yardslinjen ungefär. Första 10 för Ystad. 2 receivers på varje sida och en running back i backfield. Passar bollen djupt. Bra spel av nummer 23 Limham som bryter upp passningen. Andra 10 för Ystad. Springer bollen i mitten. Kattar på utsidan. Bra tacklingar av nu 34 i Limhamn. Ett bra spel för Ystad dock, där de tar ungefär 6 yards.
tredje och sex för Ystad för att försöka ta den här first downen. Limham står med mycket folk i boxen. Lite hög snap. Kuben kastar lite för långt och det är incomplete pass. Och då kommer vi ha fjärde försök för Ystad. Och det ser ut som de kommer att panta även den här gången. Panten väntar väldigt länge. Och han skjuter in den ensam, men vi kommer att flagga på spelet. Vi har en fasthållning mot Ystad. Vi har även ett personligt regelbrott, ruff mot sparkaren Limham. De här två straffen kommer att slå ut varandra och vi spelar om fjärde försök. Så vi har ett regelbrott på vardera lag, så det kommer ta ut varandra och de kommer att få sparka om. Och kommer ha för tidig start på Ystad. För tidig start, nummer 23, Ystad. 5 yards bestraffning, fortfarande fjärde. Så Ystad får backa lite, men vi kommer fortfarande ha fjärde. Där är snappen iväg. Panten väntar länge. Och det är en bra studs för Ystad och bollen hamnar ännu en gång innanför tian. Väldigt bra punt. Spelar Limham första av 10. Samma formation som de har kört under tidigare drives. Springer utsida med nummer 6. Ett bra spel för Limham. Andra av 5 för Limham. Springer i mitten igen. Bra springspelare nummer 6. Limham kör på snabbt nu här. Första och 10. Springer ännu en gång. Ystad mer på det denna gång i för sig. Så Limham förlorar väl en yard på det spelet. Fake a run. Kuben behåller bollen. Springer själv. Men blir tacklad. Och vi har flaggor på spelet. Thank you.
Efter slutet av spelet, osportsligt uppträdande, nummer 44 i Ystad. Det är 15 yards bestraffning från slutet av språnget, automatiskt första limman. Tack. Så osportsligt uppträdande av en Ystad-spelare, vilket gör att limman kommer få flytta fram och få spela första och 10. Springspel med nummer 2. Hittar en bra lane i mitten. Och det är 9 fina yards för Limham. Limham fortsätter hålla uppe det höga tempot. Står precis likadant även denna gång. Försöker gå på 2 och lura försvaret. Men Ystad är med på det. Snappar bollen och det är pass. Kuben rullar ut. Kastar bollen. Hittar en fin scramble drill till nummer 81. Som tar 10 yards på det spelet. Fint löst. Men vi har flagga på spelet. Vi har 2 regelbrott på spelet. Defensiv fasthållning, nummer 5 i Ystad. Vi har även en offensiv passningsstörning, Limham. De här straffen kommer slå ut varandra. Vi spelar om andra försök. Ännu en gång har vi ett regelbrott på båda lagen. Så de kommer slå ut varandra och de kommer spela om försöket. Så det är andra och en yard ungefär. Springspel i mitten. För Limman försöker plocka first downen. Bryter tacklingar men Ystad stoppar snabbt. Tacklar de till och med lite bakom linjen men Limman ger inte upp och kör snabbt igen. Snappar bollen direkt. Och springspel upp i mitten och denna gången får de den. Det är first down Limman Griffins. Limham spelar fort, försöker hålla uppe ett högt tempo för att trötta ut försvaret. Kube droppar tillbaka till pass, får press, får iväg bollen i perfekt tid till nummer 8. Och det är first down Limham, nummer 8, Gustav Björkman. En väldigt bra drive för Limman än så länge. Fortsätter hålla uppe tempot. Springspel i mitten. Men det är ett bra spel av nummer 75 i Ystad. Andra och 11 för Limham Griffins anfall. Kube passar bollen. Bra protection. Går djupt. Men vi har flaggor borta vid boxen fortfarande. Holding. Offense nummer 52. 10 yards bestraffning från föregående punkt. Vi spelar om andra försök. Fasthållning på Limham, vilket gör att de kommer få backa 10 yards och spela om försöket.
Andra och 20 ungefär för Limman. Fake a run. Kuben passar. Kastar djupt. Bollen är lite lång. Den är incomplete. Kommer vara tredje försök. Vi kan nog förvänta oss en pass här från Limhamn med tanke på situationen att det är väldigt långt att gå. Det är ett springspel i mitten. Får 10 yards på det. Men det kommer vara fjärde försök för Limhamn. Då är frågan om de går för det. Limhamn väljer att gå för det på fjärde. De gör en quick punt istället. Och får iväg bollen snabbt. Vi har slut på första kvarten. Då har vi slut på första kvarten och ett sidbyte. En väldigt jämn första kvart. Båda lagen har haft sina perioder. Men nu ska vi se om Ystad kan gå in i andra och få till en bra drive och kanske få lite poäng. Så det är första och 10 från Ystads 20 yards linje. Två receivers på varje sida. En running back vid QB:n. Motion på nummer 1. En touch pass på utsidan. Bra sprungit, men en fin tackling av Limhamns försvar. Ystad kommer ut i samma formation som de har haft hela matchen. Andra och 9. Hög snap. Run i mitten. Men ett bra spel av nummer 20 från Limhamn. Tredje och 6 för Ystad för att försöka hålla den här driven vid liv. En swing pass ut till nummer 30. Men Limhamns försvar är där dock lite för sent. Och det kommer vara en first down för Ystad Rockets.
Först och 10 för Ystad. Motionar nummer 10, 18 hög snap. Mycket kaos i bakfältet. Vilket resulterar i att Limham tacklar dem för förlust. Andra och 13 för Ystad. Har 3 receivers på högersidan denna gång. Snappen går över och bollen är levande. Och Ystad kommer förlora väldigt mycket yards på det här spelet. Så Ystad kommer att spela 3:e och 30 yards att gå ungefär. Så vi kan nog förvänta oss passningsspel för att försöka nå denna first downen. Kuben kastar fort, men nummer 23 från Limham är där och slår ner bollen. Och Ystad skickar in sitt punt-team. Nummer 24 pantar bollen. Som går ut över sidlinjen ganska tidigt. Och Limham kommer få väldigt fin field position. Men vi har en skada på planen, verkar det som. Han är uppe och står igen. Så det är skönt att se. Kommer vi få se Limhams anfall med väldigt fin field position denna driven. Står med en bunch tight på högersidan. Springer bollen, men Ystad är med på den och tacklar Limham för minus yards. Passar bollen. Oh, nära att nummer 8 fångar den. Tredje och 12 kommer Limham att spela. För att försöka få denna first downen. Kuben behåller bollen själv, springer upp i mitten bak sina blockare och det är ett bra spel från Limhams QB. Ser inte ut att vara tillräckligt för first downen, men det är mycket yards. Fjärde och 3 ungefär för Limham, så en absolut görbar fjärde försök.
Springer bollen med nummer 2. Men han blir tacklad av nummer 14. Ett fint spel av Ystad som stoppar Limans drive och får skicka in sitt offense. Första och 10 för Ystad. Passar bollen snabbt, men den går i marken. Andra försök för Ystad. Står med två receivers på båda sidorna fortfarande. En snabb pitch till nummer 30. Springer på utsidan. Han får bra blockeringar på det spelet och mycket yards. Så det kommer vara 3rd-and-5 ungefär. Ställer Ystad upp med en tight end på högersidan. Får lite mer folk i boxen. Springspel i mitten. Katten är på utsidan. Men nummer 20 är med på den. Mycket fint spel av Limhamns försvar. 4:e försök för Ystad. Och de skickar in punt-teamet. Snappen går till nummer 24. Och den är blockad, panten. Kommer inte gå så långt. Nyssa spelaren nuddar den. Limhamn kommer få väldigt bra field position även denna driven. Kommer Limhamns anfall ha ungefär samma position som där de inledde förra driven. Se om de kan göra något med denna fina position nu och skapa lite poäng. Springer med den i mitten med nummer 2. Väntar och sen hittar ett hål. Tar 4 yards på det spelet ungefär. Har de flyttat ut deras wingback som en receiver som står stärkade bakom varandra på båda sidorna. Springspel i mitten. Lite problem med handoffen, men det funkar. Och Limhamn rör sig framåt. Ett bra springspel. Andra, eller 3rd-and-3 för att nå first downen för Limhamn. Kommer springa bollen igen. Ska se vad vi har domaren.
Ja, det är en first down för Limhamn Griffins. Några bra springspelare nummer två från Limhamn gör att driven fortsätter. Spelar snabbt igen. Counter till vänster. Bra tryck då, nummer 19. Och det är touchdown Limhamn! Nummer 19, Rasmus Niklasson. Då ska Limhamn försöka sparka in ett extra poäng. Och det är rakt igenom och ett extra poäng till Limhamn. Kommer Limhamn att sparka av. Väljer att lägga bollen på höger hashen. Bra spark av nummer 56. Så hon går hela vägen in i en zone. Och det är touchback. Kommer Ystad få börja avancera på 20-yardslinjen. Första 10 för Ystad. Springer bollen och kattar det till utsidan. Limhamns försvar är med på den. 3 yards på det spelet ungefär för Ystad. Ystad kommer ut i samma formation som de har spelat hela matchen. Ny running back inne, nummer 1. Lite problem med handoffen. Och där är nummer 40 från Limhamn och sätt stopp för det spelet. Två minuters varning. 2 minuter kvar av halvleken. Så vi har 2 minuter kvar på klockan. Och Ystad har 3:e och 9. Passar. Kastar den djupt. Men... och domarna säger bollen är fångad, men det är inte en first down.
fjärde och två för Ystad. En ny QB inne och en wingback har bytt formation. Springer på utsidan. Bra blockering. Han kattar mycket flaggor på spelet. Lite sen tackling av nummer 7 också. Vi kommer få se vad domarna har att säga. Vi har två regelbrott på spelet. Vi har en fasthållning, nummer 1 i Ystad. Efter slutet av spelet, sen tackling, nummer 7, Limham. Resultatet av spelet kommer att ha första försök till Ystad. Vi har två regelbrott på spelet på båda lagen och denna gången så slår de inte ut varandra, utan Limhamns regelbrott var lite värre än Ystads och därför kommer det vara first down för Ystad. Nummer 14 kommer passa bollen djupt till nummer 24. Fint spel av Ystad. Första och 10 för Ystad. Passningsspel. Går djupt till nummer 14. Inget där, men det är flagga på spelet. Fasthållning, defense, nummer 16. 10 yards bestraffning, första försök. Regelbrott på Limhamn som gör att de får backa 10 yards. Passningsspel igen. Swing till nummer 30, men nummer 28 från Limhamn är där och stoppar den. Mm.
flagga på spelet. Tidig start. Nummer 1 i Ystad. 5 yards bestraffning. Vi spelar fortfarande andra. Tidig start. Ystad kommer få backa 5 yards så den kommer att spela om försöket. Andra och 15 då för Ystad. Passar igen. Kastar cornern. Ja, han tappade den. Det är en catch. Ystad. Ystads första timeout i halvleken. Har vi det lite tid kvar här i första halvleken. Ska vi se om Limhamns far kan stoppa Ystad. Springer ut med nummer 14 på högsidan och pitchar bollen. Får 7 yards på det spelet ungefär. Samma spel igen för Ystad. Springer på högersidan. Flaggar på spelet. Under spelet. Personligt regelbrott. Hjälmtag nummer 7 i Limhamn. Halva distansen till målområdet. Automatiskt första försök. Face mask på Limhamn som gör att man kommer få backa ner till 7 yards linjen ungefär. En long drive här nu har det varit för Ystad. Ska vi se om de kan avsluta den med en touchdown. Snappar bollen snabbt, springer ut på högersidan, kastar. Men incomplete pass. Limhamn håller. Andra och 7 för Ystad för att försöka göra touchdown. Springer ut på höger sida med nummer 14 igen.
Pitchar bollen men han blev tacklad. Bra spel av Limhamn. Timeout. Ystads andra timeout i halvleken. Då ska Ystad försöka avsluta den här driven. Motiona nummer 1. Fejkar och nummer 14 tar den själv. Vi har dock flagga på spelet. En till. Två flaggor på spelet. Vi har ingen flagga på spelet. Resultatet är en touchdown. Domarna tar alltså tillbaka flaggan och vi har en touchdown för Ystad Rockets. Nu ska Ystad försöka sparka in ett extra poäng. Och extra poänget sitter inte, så vi har ledning för Limhamn. Det är flagga på spelet. Flagga. Offside. Defense. Vi har halva distansen till målområdet. Vi spelar om extra poängsförsöket. Då har vi en Limhamn-spelare som har ställt upp för nära. Och Ystad verkar byta till att försöka springa in vanligt offens. Kör sin vanliga huddle. Linar upp med en tight end. Två receivers till vänstersidan, en till höger. Springer sin sweep åt höger igen. Pitchar bollen. Och det är touchdown. Och de två poäng till Ystad. Då ska Ystad sparka iväg bollen till Limhamn. En
lob på 30 yards linjen ungefär. Lehmann får bra field position vid 36 yards linjen. Då ska vi se om Limhamns offense kan göra något med den lilla tiden som är kvar på klockan. Limhamn står med tre receivers åt fältsidan, en receiver i boundaryn. Det är passningsspel. De går djupt, receiversarna. QB springer runt. Måste kasta iväg bollen och det gör han. Där brändes nog en hel del av klockan som Limhamn hade kvar. Limhamn står kvar i samma formation. Även detta försök. Ystad har en safety som står väldigt djupt för att man är rädd för passningarna. Och mycket riktigt går man djupt. Ut nu mot... Bollen går inte hela vägen fram. Och vi kommer att ha slut på första halvlek. Första halvleken!
om du blir tillbaka. Men det kan för långt. Det är två kvällare. Yeah.
Yeah.
ska Limhamn sparka igång andra halvlek. Bra spark som kommer bli touchback. Ystad kommer att börja med bollen på 20-yards-linjen. Springspel i mitten. Bra jobb av Limhamns linebackers som tar sig ner och gör tacklingen. Ystad står med sin tight end nu inne på högersidan. Som väljer blocka och de springer med bollen i mitten igen. Limhamn försvar är där. Sätter stopp tidigt. Tredje och sju för Ystad. Passar bollen. Och den är inkomplit. Det är flagga på spelet. Under spelet, passningsstörning, Ystad, det här straffet kommer avstås. Vi har fjärde försök. Fjärde försök för Ystad kommer att panta bollen till Limhamn. Limhamn står med en returner redo vid 40-yards-linjen. Bostad till nummer 24. Så pantar den. Limhamn låter den rulla. Och kommer få börja på 30-yards-linjen. Limhamn kommer ut med sin 11 personal med sin wingback på högersidan. Springer bollen. Bansar ut den. Bra spel av nummer 14 i Ystad. Samma formation för Limhamn, bara att de har flippat den. Motionar över sin wing.
försöker på passningsspel men går inte fram. Tredje och 10 för Limhamns anfall. Samma motion som tidigare. Rollout, pass med kuben. Ingen framgång för Limhamn på den här driven, så man kommer skicka in sitt punt-team. Hög panta nummer 56. Den går inte så långt, men den är hög. Bollen hamnar på 42-yards-linjen. Och spelet kommer att börja därifrån. Ystad spelar fortfarande med spreadformation. Springer med bollen och kattar ut den på vänstersidan. Men Limhamns försvar är där. Och gör tacklingen. Runspel på vänstersidan, men Limhamn stifer sig igenom och det är en tackle för minus yards, nummer 99 i Limhamn. Ystad står fortfarande i spread formation. Limhamn visar blitz med sin linebacker. Backar av. Dålig snap. De kastar bollen djupt. Och passen går inte hela vägen fram. Så det kommer fjärde försök för Ystad. Panten går iväg. Och det är en bra pant för Ystad. Och Limhamn kommer få börja på egen 20-yards-linje.
Limham kommer börja sitt anfall på 20-yards-linjen. Sin vanliga formation. Run i mitten. Kattar ut en bra block. Jättebra block av nummer 51. Åtta yards på det spelet för Limham. Ställer upp snabbt igen. Kör exakt samma sak. Jättebra block av nummer 52 i Limham. Det är en first down Griffins. Outside zone till vänster. Bra tackling av nummer 14 i Ystad. Andra och fyra. Bunch på högersidan för Griffins. Pass. Nummer åtta. Får first down på det. Lima ställer upp snabbt igen. Vi har timeout Ystad för att försöka ta ner Limas tempo. Ystads första timeout i halvleken. Fakar run och passar. Oh, QB springer rakt in i säcken. Det är ett bra spel för Ystad. Limham backar tillbaka. Åh, det är en screen, men det läser nummer 52. Det är en interception för Ystad. Jättefint spel av nummer 50. Då ser vi Ystad som kommer ut och ska börja anfalla på Limhams 40-yards-linje. Och här springer vi med bollen med nummer 30 i mitten. Limhams försvar är där, men Ystad tar ändå 3 yards på det spelet. Spread formation för Ystad på
Andra och åtta. Kasta bollen. Oh, nästan en interception för nummer 23 i Limhamn. Men resultatet av spelet är en incomplete pass. Timeout, Ystads andra timeout i halvleken. Ystad kommer ut i sin Wildcat-formation nu med en wingback och nummer 14 som QB. Man springer ut åt höger och han passar. Incomplete. Flaggor på spelet. Passningsstörning, defense, nummer 23, 15 yards bestraffning, automatiskt första försök. Passningsstörning för Limhamn och därför kommer Ystad flytta fram 10 yards och få ett automatiskt första försök. De står kvar i samma Wildcat-formation. En touchpass till nummer 1 som springer på utsidan. Limhamns försvarare där och gäng tacklar fint. Ystad tar 2 yards på det spelet ungefär. Ystad tillbaka med nummer 13 som QB. De swingar ut på pass. Ja. Flagga på spelet. Ja. Efter slutet av spelet. Osportsligt uppträdande nummer 1 i Ystad med 15 yards bestraffning och vi spelar tredje försök. Så osportsligt uppträdande på Ystad så du kommer få backa 15 yards och spela sitt försök därifrån istället. Tredje och lång. Tittar djupt mot cornern. Bollen är för lång och det kommer vara fjärde försök.
Nu står Ystad med chips på högersidan. Passar bollen. Går djupt. Och det är bra försvarat av Limhamn och vi kommer ha en turnover of downs och Limhamn kommer börja anfalla. Spring i mitten för Limhamn, men det läcker igenom och han blir tacklad för minus en yard. Limhamn med sin wingback formation till vänster. Springer upp i mitten. Ett bra spel för Limhamn. Så det kommer bli 3:e och 5. Counter till högersidan. Men Ystad är med på den. Och stoppar first downen. Och Lima skickar in sitt punt-team på fjärde. Oh. Flagga innan spelet. Tidig start. Limhamn, 5 yards bestraffning. Vi spelar från en fjärde försök. Ystad står redo med nummer 14. Redo att returnera sparken. Nummer 56 skjuter den högt. Ner till 25 yards linjen. Bra punt av nummer 56. Ystad fejkar run i mitten och springer med kuben själv. Men Limhamn tacklar han snabbt. 3 yards gain på det spelet. Tre receivers på högersidan för Ystad. Kastar screenen till nummer 4. Men Limhamn är där. Får 4 yards på det spelet. Det kommer vara 3:e och 3. Runspel i mitten, kattar ut den. Han lyckas få first downen.
Det kommer en sen flagga. Vi har ingen flagga på en horse collar. Men vi har slut på tredje kvart. Inget regelbrott på spelet. Men det är slut på tredje kvarten. Så vi kommer att ha ett sidbyte. Ystad står med tre receivers åt högsidan. Snabb på bollen. Snabb screen. Receiver tappar bollen, men det är en framåtpassning så att bollen är död. Just det, kommer ut med trips till högersidan. Ystad, det här var Ystads sista timeout i halvleken. Andra och 10 för Ystads anfall. Springspel i mitten. Bra hål. Men bra tacklat av Limman också. Tredje åtta för Ystad. Spelar trips på högersidan. En receiver i boundaryn. Snap. Fäcka screenen och kasta djupt. Ja! Det är mycket flaggor på spelet. Den här kan gå båda hållen. Under spelet.
Defensiv passningsstörning, nummer 23 i Limhamn. Vi har 15 års bestraffning, automatiskt första försök. Bollen kommer att placeras på regelbrottspunkten. Okej, det kommer bli ett automatiskt första försök till Ystad. Och bollen kommer att placeras där regelbrottet hände. Så de kommer att få fortsätta denna driven. Wildcat-formationen igen med nummer 14. Springer på utsidan. Ett bra spel av nummer 14. Så står 10, Ystad står i sin wildcat-formation med en wingback. Springer med nummer 14 till höger. Wow. Andra av 5. Ystad står kvar med nummer 14 som QB. Springer åt höger. Kattar tillbaka den inåt. Det är bra försvarsspelare Limhamn. Det är ingen first down. Det kommer vara tredje och ett ungefär. Nu är nummer 13 tillbaka inne som QB. Tredje och kort. Kommer springspel i mitten med nummer 30. Limhamns försvar är där. Frågan är om det är en första. Det är fjärde, signalerar domarna. Fjärde försök för Ystad. Ett bra stopp av Griffins försvar. Nu står Ystad empty backfield. De har ingen running back. Utan 5 receivers istället. Och försöker göra en QB draw. Är han över? Och vi har första försök Limhamn. Väldigt bra stopp av Griffins försvar. Springer en power read och kuben behåller den bollen. Kattar ut den.
bra spel, men det är väldigt mycket flaggor på spelet. Fasthållning, nummer 52 i limman. 10 års bestraffning från regelbrottspunkten. Vi kommer fortsätta spela första försök. Första och 17. Limman står med en bunch på vänstersidan med 3 receivers. Går ut för nummer 11. Vi har flagga på spelet. Holding, defense nummer 5. 10 års bestraffning, automatiskt första försök. Kuben behåller bollen. Springer tillbaka på andra sidan. Bra spel för Limman, men det är flagga på spelet. Holding, nummer 79 i Limman. 10 års bestraffning på regelbrottspunkten. Fortfarande första försök. Har vi holding på Limhamn igen. Så de kommer få backa 10 yards. Fake a run. Kuben behåller bollen själv för pass. Springer ut själv. Slidar. Och tar 12 yards på det spelet. Lima står med en wing på högersidan. Four receivers. Springspel. Bra sprunget av nummer 2 i Limhamn. Fina cut. First down, Griffins. Limhamn håller ett högt tempo i matchen. Pass. Titta mot nummer 11. Lägger den djupt. Och det är catch av nummer 11. Anto Kjellholm kommer gå hela vägen. Touchdown Griffins! Nummer 11, Anto Kjellholm. Det är ändå en bit kvar. Ja, det är 2.19 som har, de som har sprungit, running back som har sprungit bra. Limhamn kommer försöka springa in ett 2-poängsförsök. Kuben behåller bollen själv. Och tar sig hela vägen in. Touchdown nummer 4, Ture Nilsson.
Då har vi ställningen 15-8 efter den här touchdownen och extra poänget från Limhamn. Ska nummer 56 från Limhamn sparka av. Det är en bra kick till nummer 24. Som får utsidan. Det är en jättefin return av nummer 24 i Ystad. Som lyckas ta den hela vägen ut till 50-yardslinjen. Ystad står med två receivers på varje sida och en running back i backfield. Springspel i mitten. Bra tackling av nummer 28. Väldigt nära en interception där för nummer 7, men resultatet av spelet blir incomplete pass. Det kommer vara 3:e och 8 för Ystad att försöka ta denna first downen. Springspel i mitten med nummer 30, men Limhamns försvar är med. Nu är nummer 14 inne som QB på det 4:e och 6. Fejkar touchpassen och tar sig ut nummer 14. Men han är tacklad innan downmarkern. Och vi har första försök för Lima Griffins.
Liam står i sin vanliga wingback formation. En motion på nummer 8 ut till andra sidan. Springspel med nummer 2. Blir tacklad snabbt. Limam står med en bunch på högersidan. Passar bollen. Kastar till nummer 8. Så vi lyckas fånga den och bryta tackling. Det är fint. Bra spel för Griffin. Så det är first down. Run i mitten med nummer 2. Bra springspel. Det är dock flagga på spelet. Fasthållning. Nummer 8 i Limman. 10 yards bestraffning på regelbrottspunkten. Första försök. Fasthållning på Limans O-line och därför kommer det Liman behöver backa 10 yards. Första och 20 för Griffins offense. Kolla djup, passa till nummer 8. Så lyckas bryta till tacklingar och ta sig fram. Oj, mycket kontakt på sidlinjen. Bra spel för Limman. Ta tillbaka många av de förlorade yardsen. Andra och 8. Minuters varning. 2 minuter kvar av matchen. Har vi 2 minuter kvar av matchen, men Ystad har inga timeouts kvar, så Limman har möjligheten om de lyckas ta first downsen och springa ut klockan här. Spring ut, spel i mitten. Och det är first down Griffins. Där ja. First down Limhamn. Ystad har inga timeout. Så klockan kommer fortsätta rulla. Och Limhamn kommer börja med att knä ut matchen. För eftersom Ystad... Och där har vi slutsignalen för domaren och Limhamn Griffins vinner matchen. Thank you.
Nu tänkte vi dela ut MVP. Och vi hade gärna velat dela ut MVPs. Och MVP i bortalaget Ystad är nummer 14. Sorry. Och MVP i hemmalaget Limhamn Griffins är nummer 2.